En tredjedel av våra andetag hamnar alltså i dead space. Men bara för att de inte är med i gasutbytet innebär inte att de här strukturerna inte är viktiga för andningen. Det är i själva verket så att de har en mycket viktig funktion för att skydda de känsliga alveolerna. Och det här gör de genom att näsan och svalget är som en värmeväxlare. Det värmer upp luften så att det inte är kall luft som kommer ner i lungorna. Det är också så att grövre partiklar filtreras bort. Hostreflexen gör att man inte drar ner insekter och när man kommer ner i bronkiolerna och de blir mindre och mindre och flödet av luft blir mer och mer turbulent så slås den passerande luften mot de klibbiga Bronkväggarna, där partiklar fastnar och kontinuerligt forslas upp genom ciliernas slagrörelse. Det är renare luft som kommer ner i alveolerna. Luften blir även befuktad. Luftvägarna har även den uppenbara funktionen att de ska leda luft. Och nu ska vi titta närmare på orsaker till att det kan fallera. ATLS är ett koncept ni kommer att stöta på många gånger under karriären. Och i bedömningsföljden ABCDE så är Airways och breathing, A och B, prioriterat först. Därför att det är det man dör av snabbast. I denna filmen fokuserar vi på luftvägen, men det är bra att hålla i åtanke att symptomen som Breathing-problem presenterar med är snarlika så att det är också differentialdiagnoser. Nu ska vi börja undersöka patienten som vi misstänker har ett luftvägsproblem. Titta på patienten. Hur ser de ut? Har de panik när de andas? Eller måste de ta till väldigt mycket kraft för att få i sig andetag? Hur ser andningsmönstret ut? Vad är det för frekvens? Och hur rör sig bröstkorgen? Om den inte höjer sig symmetriskt så kan det vara ett tecken på en premotorax och ett B-problem. Eller man kan se paradoxala andningsrörelser där man höjer bröstkorgen och samtidigt som buken dras in därför att det är stopp i luftvägen. Det är också bra att titta i munnen. Ser man något uppenbart hinder som man kan åtgärda? Hur ser patienten ut överlag om de kanske är medvetslösa? Är de cyanotiska, så att de är ett tecken på att de är kraftigt hypoxiska? Eller har de kanske erytem, så att de är rödflammiga, som ett tecken på anafylaxi? Lyssna på patienten. Om patienten kan tala, så talar det också väldigt starkt för att luftvägen är fri. Hur låter det när patienten andas? Är det strideröst? Att det, det viner med varenda andetag? Eller om patienten är medvetandesänkt, har de kanske snarkningar? Det kan vara att luftvägen kollapsar på sig själv så att de inte kan hålla fritt. Man ska även lyssna på lungorna på båda sidorna. Har man ljud på båda lungorna eller verkar det som om en av dem inte är med i andningen på grund av att den är avstängd eller pneumotorax eller att den kanske är vätskefylld. De lungljud som man hör kan man karakterisera också. Om det är ronki så kan det vara tecken på att man har en allergisk reaktion eller astma. Sen ska man känna på patienten. Finns det något i munnen? Eller om det rör sig med trauma, går trakea där den ska? En viktig sak är också att man inte ska göra skada. Om det är en patient som har varit med om en olycka så ska man stabilisera nacken tills dess man är helt säker på att man inte har någon, någon skada på halsryggraden. Antingen genom klinisk undersökning eller om man behöver göra en CT. En del av manöverna vi gör på sänkta patienter för att skydda och ta kontroll av deras luftvägar kan vara ganska bryska och absolut kraftiga nog för att eh, volla permanent skada. Frågan vi ska ställa oss när vi har gjort en klinisk undersökning av en patient som har annöd är, har vi en säker luftväg? Och då ska man tänka hur det är just nu på akutrummet eller i fält eller när man först hittar patienten, men även framöver om man ska transportera patienten eller om man ska åka upp till en CT på röntgen. Eller om man tror att det är ett orsak till handlingsbesvär som har ett naturalförlopp som kan raskt försämras. En patient som blir mer medvetslös eller en anafylaxi som kan helt täppa igen luftvägarna. Alltså, har man en luftväg som är hotad på något vis, då måste man säkra den. Oftast genom att intubera. Antingen om man kan göra det själv eller om man behöver tillkalla hjälp. Det är inte alltid ett lätt beslut att fatta men det kan vara absolut livsavgörande för har vi ett totalt luftvägstopp då handlar det om minuter innan patienten dör. Nu ska vi titta närmare på orsaker till att det tar stopp i luftvägarna och vad man ska göra åt saken i det akuta skedet. Vi börjar med det uppenbara, att man sätter i sig en främmande kropp. Det kan såklart vara vad som helst. Småbarn som sätter i sig spelkulor, eller en medelålders man på en restaurang som råkar andas in en bit av eh, kotletten som han inte tuggat tillräckligt. Anamnesen får vara vägledande där. Hur man praktiskt går tillväga för att ta hand om det här, det lär man sig bäst på en HLR-kurs. Men principen för den livräddande Heimlichmanövern är att man sätter knutnävarna i magen på patienten och lyfter upp och skapar ett sånt tryck underifrån att det bildas ett övertryck i lungan och att det som satt fast i halsen åker ut. Det här är alltså Heimlichmanövern. Öva den ordentligt så kanske du kan vara hjälte nästa gång du går på restaurang. Har det gått så långt att patienten har blivit medvetslös kan det vara lämpligt att även titta i svalget och se om det finns någonting som man kan peta ut. En lite mindre dramatisk orsak till ofri luftväg det är medvetslöshet. Den absolut vanligaste orsaken till ofri luftväg. Det finns jättemånga orsaker till att patienter blir medvetslösa och tappar sin luftväg. De kan ha tagit någonting själv, tabletter eller sprit, eller så är det vi som ger det till dem när de ligger inne på sjukhus, antingen omedvetet att det blir en överdosering, eller att vi gör det medvetet i samband med att vi söver patienter. Mekanismen för ofri luftväg är dock densamma. Vad som händer när patienten ligger på rygg, det är att tungan och svalget faller tillbaks och blockerar luftvägen. Det börjar som en snarkande andning, men sen så kan det ta helt stopp. En enkel och livräddande manöver det är att lägga patienten i framstupa sidoläge. Och därmed få mjukdelarna i svalget att falla framåt. Nästa steg kan vara att mekaniskt ta tag om mandiben och föra den framåt för att på så vis dra tungan med sig. Detaljerna om hur man gör det här övar man bäst antingen på en operationsenhet när man i samband med att patienter sövs eller på en HLR-utbildning på docka. Men kom ihåg att det kan vara så enkelt att en tumme under hakspetsen kan vara direkt livräddande. Befinner man sig inne på sjukhus har vi också en del hjälpmedel vi kan ta till. Vi kan sätta en så kallad kantarell. En liten plastslang som går via näsan, bak i svalget och förhoppningsvis förbi de kollapsade luftvägarna. Ett annat effektivt hjälpmedel är en svalgtub. Ett litet krokigt rör som man sätter i munnen som puttar undan tungbasen och förhoppningsvis skapar fri luftväg. Det kan vara väldigt effektivt och någonting vi ofta använder inne på operation. Nästa farliga hinder som kan sätta stopp för andningen är kräkning. Nu är, har ju luftvägarna extremt kraftiga mekanismer för att skydda sig själv. Hostreflexen är otroligt stark om man får ner något i lungorna, så det måste även till medvetslöshet. Antingen om det är en rockstjärna som drunknat i sina egna spyor efter att ha tagit för mycket sprit och tabletter eller en patient som man håller på att söva ner i samband med en Ilius sövning Så måste det alltså finnas inslag av medvetslöshet. I vilket fall har man risk för aspiration av maginnehåll så är behandlingen framstupa sidoläge. Eller om man har tillgång till det på sjukhus, eventuellt intubation. Ett specialfall som är viktigt att komma ihåg är när vi har traumapatienter som ligger på en trauma transfer. Det vill säga att de är fastspända på en bräda med en fixerad nacke. Så de kan absolut inte röra sig. Börjar de kräkas då då kan inte de slänga huvudet åt sidan utan det finns en stor risk att de aspirerar. De här patienterna får alltså aldrig, under några som helst omständigheter, lämnas ensamma. Det är inte bara maginnehåll som kan fylla upp luftvägarna. Det kan också orsakas av blödning. En främre eller bakre näsblödning kan vara extremt kraftig och man kan till och med förblöda av det. Men om man har en hotad luftväg av det, då gäller det att lägga en tamponad och att packa. Okej, okay. nu ska vi titta på svullnad. Slämhinnan som finns i luftvägarna är väldigt rikt vaskulariserad och kan svälla upp till en milda grad att det helt täpper igen luftflödet. När man är väldigt täppt i näsan kan det kännas som om man är helt igenmurad. Och vanliga näsdroppar är då världens bästa läkemedel. Och det kan ju vara något så banalt som vid en förkylning. Men för små barn som behöver näsan för att andas med kan det faktiskt vara livshotande. Till exempel i samband med anestesi. Men även hos vuxna kan det svälla upp så mycket så att det tar stopp. Och är svullnaden kraftig så kommer man heller inte förbi med ett när man försöker åtgärda det genom att intubera ett väldigt farligt läge. Typexemplet man tänker på är anafylaxi. En allergisk reaktion mot mat är vanligt, jordnötter, fisk, eller så kan det vara mot läkemedel. Penicillin ett klassiskt exempel med ett våldsamt förlopp, eller till exempel mot latex. Genomgående för det här är att det går väldigt fort. kan börja med en klåda och en urtikaria som sedan går över i en svullnad i luftvägarna. Och det kan resultera i död. Mekanismen bygger på att IGE-antikroppar aktiverar mastceller i immunförsvaret. Och Den livräddande behandlingen är intramuskulär adrenalin, ett halvt milligram. Vilket kan behöva repeteras upprepade gånger. Men man kan hamna i ett läge där man är till slut tvungen att intubera för att upprätthålla en fri luftväg. När man väl lyckats häva den akuta faran med adrenalin så lägger man till behandling med Ventolin en beta-2-adrenoreceptor agonist, om patienten har mycket besvär från luftvägarna, kortison och antihistamin. Det kan även vara bra att veta att om det är en äkta anafylaktisk reaktion så släpper de här mastcellerna också ut ett ämne som kallas för tryptas och blodprovet är då serumtryptas. Och om man har sinnesnärvaro nog att ta det provet i akutskedet så får man ett värde som man kan jämföra med ett prov åtta timmar senare. Och Detta är väldigt användbart för att kunna fastslå att det faktiskt var en anafylaxi för det är inte alltid helt självklart. Och det är väldigt viktigt när man ska göra rekommendationer för, för framtiden om, om livsmedel som man ska undvika eller om man ska leta efter någon annan differentialdiagnos. En annan mekanism som också kan få luftvägarna att svälla upp är ett angioedem. Eller kvinkedem som det också heter. Det här är en bradicinin-medierad mekanism som kan vara antingen idiopatisk, hereditär eller förvärvad. Ett klassiskt exempel på det är svullnaden som man får av ACE-hämmare. Angiodem brukar inte ha ett lika stormande förlopp som anafylaxi och det har heller ingen urtikaria eller klåda på samma sätt. En annan viktig skillnad är också att det svarar inte på adrenalin utan man använder sig utav bradykinin receptorantagonister och vad som är utmärkande för dem är att de är ofantligt dyra. Till exempel Firasyr eller danasol. Angiodem får alltså vara en differentialdiagnos när anafylaxi har uteslutits för att man ger alltid adrenalin. Ett annat potentiellt luftvägshinder är infektioner. Ett dramatiskt exempel på det är epiglottit, där epiglottis sväller upp och blir stor som ett körsbär och igen larynx. Den vanliga, vanliga storsaken till detta är hemophilus typ B. Men eftersom vi vaccinerar mot det i Sverige numera, så är, har det blivit allt mer ovanligt att man ser det här. Men det kan dyka upp hos patienter som kommer utomlands ifrån eller som har valt att inte vara med i vaccinationsprogrammet. Det är i vilket fall ett livshotande tillstånd som kräver väldigt noga övervakning. Ofta i form av upprepade fiberskoperingar och blir det progress eller om luftvägen är akut hotad så behöver patienten intuberas. Det finns många andra typer av infektioner i huvudhalsregionen– som också kan hota luftvägen. Man kan få munbottenflegmone eller abscesser på halsen som hotar att komprimera luftvägarna. Och behandlingen är bedömning och övervakning på en enhet som har kompetens att både värdera fynden och beredskap att kunna åtgärda det akut. Sammanfattningsvis så är det många sätt som en luftväg kan täppas till. Men om du är misstänksam noggrann och behärskar ett par stycken akuta åtgärder så kommer det att gå väldigt bra.